vilse i ett annat land. Ja, fy fan. Du blir snart överkörd här. Oj, ja. Om det börjar regna så springer vi åt det här hållet. Och nu kommer det. Enligt mina beräkningar så är det mörkare åt det här hållet. Det betyder att det regnar där borta och inte här borta. Varför ska vi gå dit då? För att vi vill så jag tror att det är rätt väg. Ska vi... Mm. Hon försöker få upp gyozan. Det är svårt. Den delas på mitten. Ooh. Bite size. Tack. Ska hon doppa den i? Med sås. Jag doppar här. Och hon äter den. Nu ska jag ta gyoza här. Live. Man visa hur man gör. Man doppar den i såsen där. Jag vet inte om man ska liksom låta det sjunka in. Men... Mm. God. Jag beställde en gin and lime. Den bör bota min obotliga hosta. Jag beställde en white mini. Det smakar jättegott faktiskt. Var den god eller? Den var stark. Aha, vad är det? Malin då? Vad dricker du? Biru, biru, biru. Är det en god ju biru? Sorterna. Nu kommer inte jag ihåg namnen av den. Den här var rätt utpräglad spritsmak. Det låter oliver. Smakar lite som whisky. Inte så mycket till eftersmak. Den här hade lite mer, vad kan man säga, blommig eftersmak. Helt okej, okay, men ingen som sticker ut riktigt. Och den här, fruktig smak faktiskt. Väldigt mild i smaken.